Bayern hade alltså ett väldigt bra läge. Det spelarna mötte på Råsunda var en fantastisk inramning. Fullpackat och fest på Råsunda alltså. Nationalarenan ikväll, ett sprakande färghav. En blandning av grönt och vitt och svart och gult. Där Hammarby kan vara 90 minuter från att skriva historia. Klubben som väntat på guldet i 104 år. Den väntan kan alltså vara över ikväll för en hyllad tränare som om två matcher är arbetslös. Men det är AIK och Mats Rubart som börjar strålande. I högt tempo. Ett fantasifullt anfallsspel med stor rörlighet. Thomas Lagerlöf ut till alltid spelbare. Mats Rubart på vänsterkanten. Hittar Andreas Alm med klacken som gör 1-0 till AIK. Andreas Alm klackar via stolpen och Lars Erikssons panna in ledningsmålet för AIK. Det här är njutbart. Andreas Andersson. Konspark av Mats Ruba. Och titta på Olle Nordin. Mats Ruba. 2-0 till AIK. Och Hammarbyklacken, den har tystnat. Inte undra på det. Det är bara att njuta. Andreas Anderssons framspelning och konstsparken av Mats Ruba. 2-0 till AIK och matchen kanske punkterar. Bättre Hammarby-spel nu. Markstedt fram till Mikael Andersson. Och det är 2-1. Och match på nu. Mikael Anderssons mål väcker Hammarby-klacken. En mycket bra första halvlek. Som AIK dominerade. Mats Ruba. Lasse Eriksson klarar. 2-1 till AIK. Ett smickrande resultat för Hammarby. 2-0, även om man är motståndartränare så måste man ju nästan jubla, inte jubla men applådera. Det är ett fantastiskt fint mål, va? I den andra halvleken, bra start på nytt av AIK. Framförallt av Andreas Andersson. Som gång på gång skojar med Hammarbyförsvaret. Hammarbyförsvaret som här gör ett mycket grovt misstag. Stefan Isisaki får med sig Andreas Andersson. Och det är 3-1 till AIK. Andreas Andersson. Och nu skulle väl ändå matchen vara punkterad. Andreas Andersson prickas av en snusdosa. Målskytten ska nog inte bege sig till Söder ikväll. Men Hammarby har långt ifrån gett upp. Andreas Bild fram till Andreas Hermansson. Och det är 3-2. Och det är 5 minuter kvar av matchen. Andreas Hermanssons 13:e mål den här säsongen. Och nu är det bråttom för Hammarby. En lång boll som når inhopparen Ermin Silja. Skottet är bra. Och Hammarby satsar nu allt på offensiven. Andreas Hermansson igen. Bra räddning av Daniel Andersson. Istället för ett kvitteringsmål för Hammarby, Stefan Isisaki. I straffområdet, Andreas Andersson. Han gör sitt andra mål. 4-2 till AIK. Blir här 5-2 genom Charbel Thoma. Men Hammarbys tränare Sören Kratz kunde kosta på sig ett leende. Förlorare men ändå vinnare. Hammarby en match närmare SM-guldet. Och Hammarby förlorade mot ett AIK som måste vara det formstarkaste laget just nu i Allsvenskan. Rubart, Andreas Andersson och så vidare och så vidare. Många var bra. Men dina funderingar när det gäller Hammarby då, Thomas? Ja, att det är ett helt annat Hammarby. Trots storförluster idag så är det ett helt annat Hammarby än förra månaden. För trots 0-2 snabbt här så gav man aldrig upp. Det finns en helt annan moral, en helt annan tåga, en helt annan kämpaglöd i årets Hammarby. För ett år sedan hade de rasat ihop. Resultatet ska man inte bry sig så mycket om alltså. Nej, det blev några mål extra här när man försökte kvittera på slutet. Så det är inte så mycket att säga om. Jag tycker ändå att det finns en tåga i Hammarby som lovar gott inför slutet för dem. Du, Göteborg då fortsätter sin tradition att inte riktigt lyckas borta mot Sundsvall. Ja, Sundsvall är ingen bra plats för IFK Göteborg att spela på. Idag saknar man fantasi, man saknar tyngd, man saknar Magnus Ellingmark som pådrivare. Och så plockar man ut Gustav Andersson? Eller? Gustav Andersson plockar man ut också, lite konstigt tycker jag i och för sig, men
Man hade Sundsvalls seger var odiskutabel idag. Det var ju Bengt Andersson som skötte både defensiven och offensiven i Göteborg idag, kan man säga. Det som var farligt, så det var inte mycket att snacka om. Vi sveper vidare ut mot de här aktuella allsvenska arenorna och börjar på Råsunda, där det alltså var ett väldigt händelserikt slut på matchen. Det dramatiska slutet på Råsunda blev en fight mellan två före detta allsvenska skyttekungar. Andreas Andersson vann 96. Vi trodde han avgjorde idag med sitt 3-1 mål. Och så årets skytteligaledare Hammarbys Andreas Hermansson, han vann 97. Hans 13:e mål i år, 2-3 reduceringen, gav Hammarby hopp. Och Hermansson fick också den stora möjligheten till kvittering. Nej, jag fick ju läget och försökte skjuta ner vid stolpen, men han gör en ganska bra räddning. Jag har inte sett det nu, men jag tror han gör det i alla fall. Och med 3-3 där så hade det ju förmodligen slutat så det är lite synd. Nej, vi är roligt besvikna. Du har svårt att känna någon glädje trots att ni är med 4 poäng och 2 omgångar kvar. Ja, jag vill vinna varje match och det tror jag resten av grabbarna också vill. Så att vi är naturligtvis besvikna som förlorar det här derbyt. Hermansson missade sitt läge. Andreas Andersson gjorde det inte. Hans 8:e mål i år, 4-2, blev avgörande. Tycker du att det här var den bästa insats för i år? Ja, jag tror nästan det var fart och fläkt över oss idag, tycker jag. Som jag tycker vi har saknat lite i andra matcher, att gått lite för långsamt. Och så är det ett jävla go i laget också, att vi kämpar och jobbar verkligen för varandra. Men matchens delikatess var Mats Rubarts 2-0-mål. Jag stängde upp ett ben, alltså jag vet inte, jag såg inte när bollen gick in. Och jag såg bara att de andra jublade, så att, ja, det var kul. Har du gjort något snyggare? Jag vet inte, nej. Det tror jag inte. Eller kan jag inte ha gjort, det tror jag inte.